Hallo de Vissingen. Hallå dig folk och välkommen till en ny video. Idag ska vi köra ett Cisco Overwatch och jag är med min brorsa och han ska bestämma ifall fuskaren eller personen vi späckar inte fuskar eller om personen fuskar. Så jag kommer inte säga till dig någonting. Vad du tror? Du vet om de gör det. Jag vet typ att man ser ifall han fuskar eller inte. Och ja. du får säga om du tror vad han gör för fusk. Ja, vad han för om det är typ aim hack och alla, vi kör bara. Det kommer bli fett kul. Så likea videon nu, 1000 likes. Jag tänkte ha en auktion på den här. Ja, på den här gamla trasiga iPhone 5. Den kommer bli signerad. Den signerad, ett klistermärke av V2 mig. Signerad. Ja, den är helt fungerande. Den är absolut inte trasig, så det är bara skriv i kommentarerna om ni vill ha den här iPhonen. Okej, nu kör vi. Nej men what the fuck, det är 30 fps typ. Ja, fan det funkar. Det är ett joke. 30 fps, vet du. Det är fusk. Och han fuskar ju. Okej, det vart inte jättebra, men du ligger runt 50-60. Vi får överleva med det här. Okej, så nu är vi inne helt enkelt och ska späcka den här snubben. Vi får se om han fuskar eller inte. Så Teo, du får se exakt vad du vill. Bara just den här snubben. Ja, det är bara just den här snubben. Han verkar vara en sån här snubbe som hoppar runt. Och det vet jag att det finns ett fusk som finns. Vad heter det? Det är ingen jävla aning om. Men typ att när det är sån här grej, då får han headshot där uppe. Det är typ att allt varje gång han skjuter och den siktar ner på huvudet. Och vad heter det? Aimbot. Ja. Eller aimbot. Ja, så det är aimbot han har som fusk. Nej, men alltså det där. Okej, han har wallack. Kolla, vi kan ju se dem så här genom väggen. Ja, det kan han också. Han har ju fusk. Ja. Okej, jag kanske inte skulle ha sagt det, men alltså jag ser ju det också, vad fan. Ja, men det här var ju väldigt svårt. Okej, vad tror du att det här fusket heter? Det där man hoppar så snabbt. Det börjar på B. Heter det? Ja, kolla, du ser ju, han är ju grå Wallax. Ja, men jag vet inte vad det heter, alltså jag kan typ ingenting och C-spelet upp typ 3 gånger. Ja, okej, det heter B-hopp. B-hopp? Ja. B-jump. B-jump. Han sista hopp och han får... Alltså, han får ju typ allt. Ja. Ja, det där kan jag också göra. Jag ska bli exakt likadan. Åh, han dör! Första gången. Ja, men det har fått med AWP. Jag vill bara kolla på den genom att typ. Det går inte ens att wallbanga det. Ja. Nu har han ju aimbot också. Ja, nu är det aimbot. Alltså det är alltid, ja, precis. Ett skott typ så dör han. Ja, kolla nu. Ja, okej. Okay. Så Det är den här. Mm. Sätter allt på han. Ja, fuck han alltså. Han ska bort. Han ska Gabe. Gabe. Nu skickar vi in till Gabe. Okej. Så vi ska kolla en till. Men då måste vi typ starta om spelet för det är fett bugg. Det finns ingen sån här grej. Du måste ju vänta på den. Det är rätt jokare. Det är när fan drar pissa på dig. Klicka. Okej, nu är vi inne på en annan helt enkelt. Nu är det Dust 2, den som jag alltid brukar säga officiella fuskbanan, så lätt. Ja, det är fan fuskbanan typ. Alla fuskar. Ja, och typ man har sett typ på dig. Ja, och det finns det är känt för en annan grej också, den här banan. Alltså om du kommer på det, då är du fan king. En annan grej är känt för. Med fusk? Nej, det är inte fuskrelaterat. Nej, det är ingenting med det här. Typ så när man kastar någon grej eller något. Nej. Vilka spelare du kan komma med på den här banan? Ah, ryssar! Ja! Fucking ryssar ja. Alltså. Ja, du får säga. Man fuskar eller inte? Ja, jag ska kolla efter. Vi kan ju se de andra genom väggarna. Du ser den där blåa. Ja, det fattar du. Ja. Mm. Så om du tror att han har liksom wallack, att han ska se genom väggen eller aimlock eller typ någon... Ja, något fusk. Ja, han kan ju höra han också. Oh, det där var lite tjat. Vilken jävla aimbot. Ja, nej, driver du. Eller okej. Okay. Jag är tyst. Han spelar fortfarande med sin Mac 10. Kolla, han tror att någon var i pit. Han kastade in en nej där. Ja, fast han kollar inte ens pit. Fuck, det flög fan upp på huvudet där också. Hur fan kan han sätta en sån här spray därifrån? Han tar över hela A-site med fucking Mac 10. Vad är det för ranker? Antingen är det skitlåg rank och hans smurfar, eller så... Ja, jag vet inte vad jag ska säga, alltså. Vad tror du? Jag hittar ingenting. Hittar du någonting?
Det är du som ska liksom... Men jag har inte hittat någonting än. Du ska vara detektiv liksom. Okej, om man tar den här. Efter den här ronden säger du vad du tycker. Va? Du får säga först vad du tycker. Ja. Och så. Hade han haft aimlock så hade skottet flygit upp i huvudet på en gång. Det känns som att typ hans... Nu är det typ så här, fjärde skottet eller femte flyger upp i huvudet. Men det känns typ som att hans skott är starka. Nej, vadå nu? Ja, det visste han fan inte. Nej, så jag tror inte han har någonting. Fast det såg ut som att han hade lite blåk. Han har ingenting än. Nej, okej, men det är inte klart än. Det är ju rond två nu. Ronden är klar ju. Ja, nej men, ja, men vi måste ju kolla. Det är typ måste kolla till snabbt. Kolla då! Att det där blev huvud, det där skottet. Och där dog han. Alltså det här är jobbigt. Jag vet inte ifall han inte fuskar. Eller ifall han fuskar eller inte, alltså det är fan... What the fuck, hur visste han det där då? Ja, verkligen. Han är jättekonstig, ibland vet han allt, ibland vet han ingenting. Alltså, de ser på kartan att det är så här röda pluppen han skjuter. När han skjuter. Ja, det vet jag. Alltså, jag tror han smurfar, vet du vad det är? Jag tror att han har det. Okej, det är huvud, alltså, det här är fan konstigt. Det här är fan jävligt konstigt. Ja, vad är smurfar då? Men typ att han har ett konto, typ den är typ i sig global. Ja. Och så kör han ett konto där de bara in och trollar på sen med låga ranker. Ja, precis. Hur fan vet du det? Alltså, det där är konstigt. Han, ibland har han wallack. Ibland ser det ut som att han har wallack, ibland så vet han ingenting. Jag undrar om han försöker dölja det. Men typ alltså, att han dör typ bara ibland bara. Ja, ibland dör han för att han inte bara... Men jag tror att han typ nästan ser vart alla är, men han typ döljer det och inte kunna... Ja, för att inte bli... För när vi ska kolla så ska vi bli lurade. Ja, precis. Men alltså, ska vi skriva att han fuskar? Ja. Eller vi kan kolla lite på det. Nu vet han att det... Ja, det där blir huvud alltså. Hur mycket... Vad har han? Ja, sköt jag på honom. Kolla, du ser där. Ja. Han har 81% i headshot. Och han har 16 kills. Och 81% i headshot. Hur många kills i headshot? Nej, jag orkar fan inte. Det finns väl ganska många hacks till. Nej, han har... Du ser, det flyger upp i skallen alltså. Ja. Han har inte... Han har typ... Så att... Typ tredje eller fjärde skottet... Flyger upp i huvudet. Du vet, samma skubb, såhär, bemin. Visst att han vet det där. Och så failar han också. Han kan inte ha hört han där, för han no-steppar. Om han kollar ner här under nu. Nu försöker han dölja att han inte har det. Ja, och där dödade han. Så det är slut. Okej. Okay. Nej, men vad driver du? Det där är fan man inte har väl? Det är det man har. Hur vet du det? Vi satt ju förra gången. Ja, och då fuskar han inte. Andra fuskar ju. Andra hade aimboten förra att kolla på. Just det. Okej. Vi klipper bort det. Okej. Han fuskar 100%, eller så, nej, det är fan inte 100%. 90-80% alltså. Ja. Lika mycket som headshot, 81% säger vi. Eller, YouTube, jag vill att ni kommenterar vad ni tror i kommentarsfältet just nu. Om ni tror han fuskar eller inte. Första vet vi alla att han fuskar. Tror ni att den andra killen fuskar, ja, killen eller tjejen, fuskar? Eller är han eller hon legit? Skriv jättegärna i kommentarsfältet, för jag läser. Ja, nu. Skriv jättegärna i kommentarsfältet vad ni tror, för jag läser faktiskt kommentarerna när ni skriver. För det är fan intressant att se, för jag tror det är hacks. Vad tror du? Hacks. Ja, så skriv jättegärna vad ni tror, så vore det fett nice. Och ja, det var allt från den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Och likea videon, så vore det fett nice. Glöm inte att följa mig på Instagram, jag heter Sampo, jag heter där. Snapchat, Samuel Stror, det finns alltid i beskrivningen. Adam är där, och ni kan följa hans Instagram om ni vill. Jag kommer länken i beskrivningen också. Men min är mer nice, vill jag bara säga, fast... Fuck off. Nej men okej.